Jag heter Hasse P. Nu ska du få höra något som kommer förändra ditt liv. För allt. De testar krigslarme. Vi ska ha en intressant tävling om vilken stad i Sverige som är den tråkigaste staden. Vi ska idag börja med Köping. Vi kan inte låta G.O. och de här jävlarna uppe i Stockholm hålla på och trakassera den här staden på det sätt de har gjort. Folk sitter ju bara hänger med huvudet. Vi ska ge dem något att leva för. Bara sätta Köping på kartan igen så tänkte jag baka världens längsta smörgåstårta. Jag har svikit varenda arbetsgivare, varenda fru, varenda vän jag haft. Jag har gjort allting fel. Men nu försöker jag göra någonting rätt. Chansen att göra någonting stort. 10 000 människor ska det stå på torget och äta. Inte ens Carola drog 10 000. Nej, så är hon ingen smörgåstårta heller. Detta sagt med all respekt.